Vilken runda är det? Ja, jag menar, här är Loser Semis, eller vad sa ni? Loser Finals. Loser Finals. Vänta, förlorade jag rappen. Leo Grand Finals. Josh är inte broken, tack så mycket. Det är Linda som är broken. Tack så mycket. Ja, nej, Mia, topp tre. Topp tre är... Men det är taskigt att han bara säger topp tre, men sen så får man inte, man får inte höra varför. Jag är väldigt intresserad av hans argument. Jävla japaner, de måste lära sig engelska. Nej, inte toppspelarna hörru, japanerna. Marvin, du tycker fan heller att Yoshi är topp tre va? Thank you.
Nu måste det vara tre streck. En Louis Money? Oj, kanske faktiskt. Jag är väldigt osäker. Ja. Ja, jag tror just nu Rufflow. Jag vet ju, Paolo Claudio är ganska even, så då antar jag att den här är jättebra, gissar jag. Ja, exakt. Jag antar det. Jag kan ju ha fel. Han borde vara en... Vad är ni? Va? Fransmännen hatar Frankrike också. Nej, nej, nej. Han orkar inte. Jag ska inte ljuga. Man kunde typ gissa på att den här turen skulle vara ganska skit, så... Skit av. Ja. En Paris-turre och en Convention-turre. Så två enorma red flags. Såg någon med som vann här? Noviko, det är en väldigt bra fråga. Jag såg inte med som vann. Jag tror Andreas vann. Jag kan ha fel. Okej, då är det 1-0. Tack, Noviko. Nej, det var inget.
Elias. Hur gammal är det? Det är ju nytt. Precis, ja. Elias. Ja. Jag håller med om det. Alltså, han är ju bättre än några här som är lite yngre som jag inte vill nämna, så han har ju det liksom. Albin, jag uppskattar faktiskt dig. Bara kärlek. Bara kärlek. På vilket sätt? Förklara. Tack Diego. Han förstår mig. Tjena! Om du vill prata in i micken så hade det faktiskt varit fantastiskt. Ja. Jag är lite... Du är lite blyg. Exakt. Mikrofons blyg. Ja, när man är topplayer, det är det som händer. Jag är inte seriöst så bra på sistone. Jag är inte jätteaktiv, ska jag inte säga. Eller. Du då? Vad heter du ens förresten? Jag heter Elias. Elias Taudi. Elias Schmickstig Taudi. Exakt. Du är Schmickstig. Elias är Schmickstig Taudi. Glöm bort topp tre. Vad är ditt efternamn? Jag tror... Börjar på H. Börjar på H. Slutar på... Så fransmän kan inte uttala det. Ja. Det slutar på Q och jag har ingen aning. Jag ska det. Det slutar på M. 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 I Marcus. Eller Mabemo. Mabemo? Nej, mitt efternamn slutar på M. Palm. Så. Nej. Ja, mitt efternamn slutar på M som i Mabemo. Inte N som i Noah. Som i Mabemo. Vad heter du typ? Visa. Marinho. Marinho? Vad sa du? Hörde du min gissning? Jag sa Marcus. Martin. Inte Marcus. Marre. Mattias. Matte. Vänta, nära Mattias. Va? Heter du Marcus? Är du en halvfinn? Okej. Avstånd. Men hur mår du? Hur mår du? Det mår jättebra. Så vad är ditt efternamn? Hellström. Hellström, ah, okej. Okay, ja, det är ganska vanligt. Jag har med sig någon Hellström. Som Håkan. Min pappa är svensk. Håkan dör! Vad säger du, min pappa? Är han svensk? Alltså, jag vet inte. Jaha, du har inte träffat honom. Alltså, min mamma är... Hon är chilena. Mm. Okay. Min pappa är... Alltså, hon kom inte om hon var... Åtta? Fast min pappa är... Han är född i Sverige, eller? Fast alltså hans familj... Nej, hans familj... Alltså, de är basically svenska. Okay. Men det, nej, alltså, basically svenska är det för de är finnar. Jaha, okej. Men han är svensk. Alltså, jag säger att han är svensk. Fast han är... Min mamma säger att de är finnar. Han är finnar. Jag fick veta när jag var typ 19 år eller något sånt att jag är halvberber. Halv vad då? Berber. Jag vet inte vad det är för någonting. Det är folkgrupp så här... Nordafrika, så den norra delen. Nordkusten. Du trodde bara, vad trodde du att du trodde att du var svensk? Jag trodde jag var hela rad, men jag var halv. Så du är lite spicy. Det är samma land fortfarande. Men det är annan folk, så. Annan folkgrupp, jag vet inte. Ja, exakt. Annan folkgrupp. Blev du krossad när du fick reda på det? Nej, jag var lite chockad när jag fick reda på det när jag var 19 bara. De har aldrig ens nämnt det. Men vad? Ja, jag tyckte det var lite skönt. Det är lite skumt. Jag fick inte veta, det är min pappa som är berber. Jag fick inte veta det från han. Och min mamma sa det. Du trodde han bara var arab? Ja. Hela mitt liv, jag trodde han var arab. Är det bra på att laga mat? Ja. Mästerchef. Nej, men jag tänkte också på det. Vad pluggar du igen? Typ data någonting? Eller? Sa du? Vad pluggar du nu igen? Jag pluggar... Det var någonting med datorer. Elteknik. Vad sa du? Elteknik, ja, det är datorer. Det är datorer? Ja, okej. Det är mest... Var det bra, eller? Det är lite stärkt. Jag fick faktiskt veta väldigt nyligen att jag har ADHD. Oj. Ja. Så du skamde det som bortförklaring? Exakt. Jag sportar inte det alls. Jag har precis fått mod för det. Därför jag... Eller det är faktiskt plugget. Därför jag sökte mod. Ja, men nice. Men då också... Men kommer du få så här... Därför både min mamma och min lillebror har det. De tar så här, vad heter det? Så här, medicin. Ja, tar läkemedel. Kommer du också? Ja, jag tar det redan. Jag börjar. Känner du att det blir nice? Eller? Nej, inte med plugget. Men känner man av skillnad? Ja. Alltså, vissa grejer, ja.
om du är nöjd. Ja, jag märker inte bara sådär när jag tar det, men jag märker typ att jag var beroende av Red Bull till exempel. Mm. Det är inte när jag tar läkemedel. Det är min sug går helt bort. Men det är något bra. Ja, det är bra. Men också så här, jag blir också mycket hungrigare. Just det. I början så, min hjärta, det känns som att det skulle hoppa ut ur bröstet. Oj. Så det var inte så mycket svårt. Just nu går det bra. Men jag skippade en loco för att det var dåligt med hjärtat. Oj. Men nu går det bra. Jag hade gjort någon utgärning för någonting. Men jag tror jag är helt sjuk i huvudet. Jag tror vissa grejer kan vara värt att testa sig för, även om man kanske inte tror att man har det. Kanske inte just ADHD, men typ allt av diabetes eller något. Exakt. Men det är jag seriös. Ja, självklart. Det är alltid bra. Så man inte dör bara. Ja, det är diabetes som inte är så man tar test på det när det är för sent. Exakt. Bra överenskommelse. Vi ska dra. Jag ska dra Gibba. Hejdå. Alltså, han är här jättelänge, varje dag. Även när det inte är loco, han bara här. Killar. Och får alltid räkna med han. Hoppas Mint vinner. Va, Mint leder 2-1? Ja, han slaktar. Rage dålig. Vad händer med att Rage skulle droppa Gibbet? Han menade inte Loco. Sen hörde jag att han var såhär, men jag kommer förstå gå till Loco, så gick som Becko. Ja, så vad han menade, så han gick på 2 regionals eller något sånt, såhär ett helt år. Mm. Han menade att han skulle retire från det, att gå utomlands. Och kanske till såhär andra städer. Ja, vad ska jag göra utomlands? Nej, man brukar det väldigt sällan cykla till grejer, väldigt sällan. Det är det han är retire från. Okay. Och även det är så lite osäkert. Jag fick faktiskt jag kan säkert säga för, men jag tror såhär att smash lite som en kult. Det är så här, om du kommer förbi liksom 3 månader och någon som grind går på alla locals, du kommer aldrig sluta helt. Kör med här. Men vad säger du igen? När du börjar, om du kommer förbi de första 4 månaderna av att köra. Typ, nej, 4 månader. Man börjar med lite längre. Nej, det kan inte. Exakt, men sen, man kommer aldrig se ut här liksom. Om 45 år, jag kommer fortfarande att man ska göra det. Skulle vara skönt. Det skulle vara nice, nej, om så här, 45 år, jag fick såhär, om du går för 2-3. Fast nej, typ, nästan alla gamla Smash 4-spelare i Stockholm har ju slutat helt. Ja, men det är därför Smash 4 var såhär. Det är ingen av dem är kvar, det är fan sjukt. Men det är bra, vi vill ta någon Smash 4-spelare. Alltså, de körde Ultimate ett bra tag, men. Nej, de ser ut att pricka. Som vem då? Kip? Ja, han är inte från Smash 4, men han är ett bra exempel. Ja, M är ett bra exempel. Dax, Biscuit, Soulfiner, Warheart. Alltså, man måste verkligen vara alltså, lite. Om man ska droppa spelet när ett nytt bättre spel kommer ut. Du kan inte säga att alla Smash 4-spelare säger, annars hade vi slutat. Ja, nästan alla. Alltså, jag tror man kan räkna oss på 2 händer. Ja, jag har faktiskt en bra konversation med. Man kan inte räkna oss på 2 händer. Det är. Ja. Skulle du säga att vi har en bra konversation? Ja, nyttig, framgångsrik, inte slösar med tid. Nej. Du är glad, jag är glad. Jag är dock också hungrig. Ja. Vill du ha en pizza eller? Jag kanske inte pizza, jag tänkte kanske köpa en massa bananer. Bananer, ja. Mm. Det är gott. När jag var i, vad heter det, Maldiverna, där var bananerna väldigt goda. Ja, jag tänkte precis fråga, har du varit i Afrika? Ja, Egypten. Ja, det är också jättegott där. Ja, bananer, alltså det är insane, de är helt brutna där. De är mycket goda där. Ska matas, men jag tänkte ta lite promenad. Nej, vi kör nu. Alltså jag tänkte ta en promenad. Nej, men ta en promenad. Lycka till. Ja. Hoppas du inte kommer tillbaka. Jag kommer fan. 3-0 där. Wow! Men då behöver vi inte köra. Gillar du min? Ja. Jag kör mot J-Bob, jag snackade han. Hälften av Smash 4 PR'en har quittat. Och jag tror till och med nästan alla som inte var PR'ade, förutom såhär GD, kanske någon till, har quittat. Okay. Men vi räknar med GD. Bra jobbat! Bra jobbat du, menar jag. Jag satte fel person. Ja, men, det är så lätt för dig. Det är så lätt. Vad var det, 3-2 eller 3-1? 3-1. Nej, 3-2 var det. Var det 3-2?